Programledarna i Melodifestivalen har kommit till Malmö för att finslipa det sista inför lördagens sändning. Andra chansen nästa vecka. Det är väldigt, väldigt, väldigt roligt. Nu är vi inne på fjärde veckan, men det känns fortfarande som väldigt ny mark för mig. Men jag trivs väldigt bra och jag har sjukt roligt varje vecka. Är det som du har förväntat dig? Det är ännu bättre än vad jag någonsin kunde tro. Jag har ju genom Måns fått uppleva liksom, förra året och sådär när han var programledare. Men det är mycket bättre än vad man någonsin kan tänka sig. Det är helt, en helt galen cirkus det här. Men det är så stort. Melodifestivalen är ju ett av de absolut största, eller kanske det största programmet vi har. Och liksom få vara en del av det och köra direktsändningar varje vecka. Och det är så mycket folk som är involverade och det händer saker och det är stort medieintresse. Och det är knäppt, men kul. Man har ju inte så många dagar på sig att ladda om liksom inför nästa vecka. Man kommer hem på söndag eftermiddag och sen så ska man sova lite grann. Och så börjar veckan direkt på måndag och så på tisdag kväll förhoppningsvis så har man ett första utkast på manus som man ska lära sig. Så ska man försöka tömma huvudet på de gamla manusen man har. Men jag har inte lyckats göra det. Jag skulle kunna pådilba igen om jag måste. Lördagens gästband blir The Ark. Ja, det är ju det. Ska man vinna påsen?